i förra veckan. Detta har hänt. Vilka checkfolk är det? Sjätte. Vi hörde det. Rockar Pamela. Jag skötte driften av Ringhals också. Du pratar hela tiden om sex. Massor putta stålars. En liten stund. Jajamän, just det, precis. Det stämmer här säkert. Det är bra. Jo, just det. Det är intressant att du upp det. Ja. Detta har hänt fredagar klockan 22 i ettan.